det ser jag fram emot. Det ska bli kul och jag tycker om att köra längre distanser. Så är man i bra form och det känns bra så tror jag att det kan bli en bra dag. Är du i bra form och känns det bra då? Ja, det har gjort det nu senaste dagen i alla fall. Så jag hoppas jag är det. Man vet ju inte först man kör och tar i så att vi får se. Hur har du tänkt att lägga upp det här loppet? Jag tror att man ska vara inställd på att det kommer gå riktigt fort från början och det kommer bli plågsamt. Så det är bara att kriga hela tiden. Vad kommer du ta för hjälp av dina kamrater då för att kunna hänga med i det här tempot? Jag tror inte det kommer bli så mycket lag taktik utan det, jag tror alla kommer ha fokus på att köra så bra de kan för jag tror att det kommer gå fort ganska snart att folk vill trötta ut varandra så det är svårt då att försöka dra nytta av de andra. Jag tror alla kommer ligga och försöka köra det de kan. Vad ser du som de stora favoriterna till guldet och medaljerna i det här loppet? Det känns ganska öppet ändå. Det finns många som kan vara med och köra om medaljen. Vi har ju både Colonia och Poltaranen och alla norskar är väl medaljkandidater. Jag tror det finns ganska många som kan vara med där uppe. Och Danne tror jag kan bli stark också. Ni har ännu ingen medalj på här sidan. Om det inte skulle bli någon på 5 milen heller, då är det sämsta facit i mästerskap sedan 99. Sämsta OS-facit sedan 94. Vad tänker du när du hör de siffrorna? Ja, det må väl ha hänt då. Så är det väl. Men det är inga smickrande siffror? Nej, men nej, det är väl ingenting vi kan göra åt om du blir Sara. Vi gör väl vårt bästa i tiden så är det och räcker inte, då är det så. Det, tyvärr. Kan det vara någon form av extra motivation? Att man har det i ryggen? Att man verkligen vill fightas och ta med sig en medaljen då? Jo, men jag känner mig alltid motiverad att fightas och ta medalj. Så är det. Och, givetvis kan man blir man ännu mer motiverad när man blir lite förbannad efter ett lopp. Då kan man känna att nu vill jag göra ännu bättre ifrån. Så det är klart att det kan motivera en. Är det superhjälten Burman som ska gå ut och rädda Sverige här? Ja, vi får se. Det vet man aldrig.